Oh ja, jag är klar. Yeah! Ah! Ja. Yeah! Fucking yo. Jag ska What till the hell? postera. Hur ska man planta där? Boja, hold on. Nu vi kör bara till punkt. Det vill ta en Hey evig. man. Kommer inte ta en tid. Shift no. Okej. Torfin! Du är perfekt no, Norden. Vad fan? Torfin! Nej, det är bara 4 år som kör på Janni. Hur var det inte? Vad är det Bob Janni? Det tar först jag på. Ah. Right you are, sir. Så gott placerat. Yes, sir. Yes, sir. Det vill ta en evig. Just that trigger on the sky. Right you are, sir. Gustav, man trycker att du. Vanligt du. Oh yes. Ja. I don't think. Det är väl rätt över alltså. Den inte gör angst. Jag vill inte ge angst. Oh my god. Jag tar en efter. Papa! Yes, sir. Tower. It's a day your Right you are, fist. sir. Yes, sir. Vad fan. Gust kväll? Ska jag få lite? Nej, jag är sån här gust då fram. Oh my god. Okej, clusterfuckar nere. Jag kommer vi bara på Lot Orgy. What? Yes, sir. Lot Orgy är nere. Yes, sir. Right you are, sir. Oh fuck, excuse me. Yes, sir. Tack för det. Yes, sir. Right you are, sir. Så bara kvar Yes, fist. sir. Det är fria fist. Shit. Det kanske är väl där. Du har en nere så börjar jag nere nästan. Yeah! Är det allt? Right you are, sir. Yes. No, sista kill, say that. Hos jag samma rägas själva vi vinner nu. Skickliga gratt i vinter. What? What? Du You're too slow. Jag vet inte att det är så bara. What? Runtinger. ska jag alltid först att in i det. Go to pick up me now! Yeah. Och man kan också inte äga en jätten splattna där. Splattna. Ja, jag kan hålla i hackra det till nu. Det är också extra. Jag har Holy jävla. shit. Check it out. Get check Nej, it fan out. är Shit there. Just gonna bounce. Yeah. Bounce? Which bounce är? Det är så ju när jag vet inte. Kan du säga? Come on. Och det är allt och trust. Nej. Men kan inte bounce? Det är snäck på en hoppar. Jag vet inte som jag gör det. Jag hade bort. Okay. Jag kan görs då. Run away. Nice. Ah, you moron. Du ska bara flotta mig i Oh, köttet. God. Oh. Nej, moron! Oh. Fuck. Det är också kraftigt för det. Och jag kan presta ass. Oh shit. Slun jag. Put it down there. Okej, den lasten ska dräpa Atler. Jag vet inte, hur skulle jag kunna se det här?
Jag är som häxan band i Banjo-Kazooie. Du skrallar bara. Inte du. Dude, vad görs du? Oh. Jag vet inte. Nej, för gör någon som liksom... Det får säga. No, okej. Ja, mamma bröder. How glory be! Come on! Okej då. Här då. I got you! Ja. Jag skulle just tänka med det. Oi, Fuck! oi. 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 Jag vet inte vad jag då har sett sånt. Så Men, kom J-Bo. Nej! Demonstration. awkward. Jag var inte att jag hoppade. Nej, jag verkar hoppa mycket ofta. Evil Levi. Evil Levi. Evil Levi. Jag är som Evil Levi. Evil Levi. Fuck. Point. Yeah. Oh yeah! Fuck. Oh fuck. Chain reaction incoming. No! Chain reaction. De måste vara klara. Tycker ni Evil då? Chain reaction. Oh yeah. Jag siktar efter. Let's go. See you later, alligator! Jag blev bara vit. See you later, alligator! Kan du säga svenska det? Alltså så verkligen det är så perfekt hur jag lägger alla beiner. I stanker. Ja, det. Vi visste är sån här. Ja. Så bara upp ett Levi. Räcker med. Vi kör. Get down there. Ska skjuta. Du skjuta. Skjuta från Josh med. Shit, ska räka fri här bra? Du kan gå på korta skärmen. Ha? Vi kan också köra Levi. Linjal. Jag vet inte så. Det är ju historien. Det är ju snöd då då. Kat. Verkligen ja. Jag går för jet. Jag är kors. Oh! Nice. Wow. Dodge med var awesome. Nu kommer bara explodera båda kassan. Det är så fint. Nej. Kom on man, Sarin. Vi ser inte. No. Hallå? Oh. Hey man. Good dog. Jag tror jag missade Little det. demonstration. I thought I lost you. Fuck, räcka tidsskott. Ska vi till pros? Shut Vi har up. sett igen då. Shut Jag up. står i en nolltal. Shut up. Bruk vintern. Bruk jetpack. Oh yeah. Så förbereda linjal nu. Oh yeah, jag det där. Kan jag fru ja? What there? Ja. Okay. Ja, no, det är alltid så kan inte mikrofonen för det så mycket stor. För flower. Inte ett någon. Yes, sir! Okej. Så är det så högt. När man kommer över spik för jag. Bäst kommer han hit.
alltså, shit något boxer när det är. Jag spelar ju också väs på brukt. Hur luktar grytan som är av kutche. Så det kan... Ja, det var så. Hur väs kan man ta om? Rickard. Läser det. What? Right you are, sir. Improvement. Så var improvement. Så jag spurningen någonstans är det. Så för yeah. Cause there ain't no mountain okay, nej. Checka där ut. Okej, han klarar skor Where's igen. the demonstration? Oh shit, bara inte hade. Oh shit. Kan fan koroi. Nu kommer det vapen! Vi får ju alltid den mest upper hand ever. Du är en cool person som inte med det. What? Volley lord. Go fuck. Volley lorst. Ja. What the? För han God. kan det nu. Här Arnold. Ja, hände jag kvart och inte. Det blir det. En dag i skussie, jag vet inte tvär dagar. Jag får att lösa sig med. Alla ska säga. Ha? Jag får mega läck. Och så det går slå gravt igen, ja? Ja. Jag har alltid träffat tvär där, är helt säker. Nej, jag sa inte det förr. Torfigt. Den enda skussie vi varit på samman står upp. Men lever vi kan grava vann. Vad ska jag ändra igen, eh? Ja, men Janus was shouted. Cause there ain't no mountain damn high it. enough. Making bacon. Stick visst där. Bra, var inte mer så vi skulle grava hål samman vid kvar nu då. I don't know. Jag var öliga grej. Just det här var. Alltså det var just nu då bättre nu. Fick jag det Yes, det var när så som gräva ner. jag var så warmy. Ska det missa inte det sitt tving. No! Oh. Oh. Är det Kan man få se awkward så att det som tid var på stick. Oj! Titta det så awkward. Och inte tummer här med något att göra. Ska jag säga det? ja, nu kommer det vapen! Inte Oskar. Jag ska se det. Ja! Nu kommer det vapen! Ja, kommer det vapen! Är det klart lite här tid? Lilla. What the fuck? Kropper klarar till idéer. Nej. Wow! Oh! Wow! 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 Du var ska vi. Det är så gott. Oh shit. Hoppa upp chat! Hoppa upp chat! You'll regret that. Right you are, sir. Rever då. Fuck är det bra. Jamer. Rever då. Do you man? Nej! Okej. No! Perfect time. Är det inte det här uppe? Nej, det är inte jag kan ta 100%. Yes, sir. Oj shit, vi kände oss ner värre. Så är flott nu.
Zelfde ik ze man. Hop om man zeg, hop om man Say zeg. innovation, eh? Hop. Your parents have been killed by a sheep. Oh, come on, yeah. Ai, hop weer. Yeah. Watch your back. What a sad way to go. What is that, Jake? What's the Så back? gott att höra. Shit. What a sad way to go. Yes, sir. Kadesto. Det är på trekant. Är du säker på att trekant stävas till vanliga nöje? Doubt. Och så rymde bara. Fuck. Det det gör, va? Det gör? Du råkade inte andra Nu var det där. Det var hyggligt. Visst är det? Det är många mening. Even als het jävla äckna fucking Uh-oh. geni. Good guys, don't look at the explosions. Cool worms. Don't look at explosion. Close it up and walk away. Okay, Priya. Done. You're still done. Done, Priya. Just Fucking done. player still. Oh. Fuck the dörrklarna. Yo, miss. Jag chattar rakt och så cool skåten. Glory be. Du säger, jag brukar vinter fyrs. Men vi tar så bara om det. Jag och Fria gör ett sweet ass handgranat. Det är störst. Ting. Du gör snäga? Nej. Fria sa att det var en ny rätt hål upp som sett bara syna. Så. Fuck up! On up. Okej. Du klarar sig igång på en kant. Shut up, leave me alone, man. You don't know how it is in the streets. You don't know my story. Don't judge me. Rusha, woo! Det är väl bra säkert då. Vi är fucking stäcka larva. Nej! Nej, jag var det. Fria! Stäcka! Free to I. Sorry Yeah, about come on, it. Fria. Jesus Christ, man. I could have got this. Tycker jag kan fria? Det är bara en efter. Ja, jag är snä. Det är ett firet. Mest efter. Jag börjar först mest efter. Yeah, neck mest efter. Har så inte sanker nu. Ja, för synd. Shit. Inte sanker. Kom inte med det här. Animation rakte det. Ja. Oops. Yes, sir. Watch out. Fria, shut up! Right you are, sir. Så gött. Kamikaze! Wow. Wow. Så. Det är mat jag inte på. Wow, Fria. Wow. Hey man. Hey man. Hey.
Jetpack. Really? Får det. Cool, Levi. Hva fikk du? Jag ska komma efter Ja. dig. Så rakk vi det her. Hva fikk du i kassan, Levi? Hva fikk du i kassan nå? Yes sir. Levi, hva var i kassan, Levi? Miners. Levi. Hva var i kassan til å åpne? No! Levi! Hva var det du gjør? Mind det. Shut up. Levi. Gå og si det bare. Ikke så kjeilig, Levi. Levi. Sånn. No, Red. It's your YouTube. No! No! Ah, ha, ha, ha. You are screwed. Fria. Sticka. Levi, börja heta. Nej, sticka oss där. T-shirt där. Hva er det gale, Levi? Hatar du musikk? Hatar du at ha det skrevet? Fuck! Hade toppad heter jag döden efter. Yes Oh, sir. ja. Jag bestämmer mig för lunch. La ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha ha. Uh-oh. Så är det väck. Uff. Right. Awkward. Crazy. Yo. I'm dead. Motherfucker runt here. Shows no remorse. Yes, sir. Prepare to die. Oh, yes. Fucking hatar träger. Jay Sholman covers way out Vi var ass. titta vändigt. Självmordsägare.